Jag kommer. Ja, nej, vänta, nej, vad gör du? Alltså, så elak. Hej och välkomna till mig, Kim Power. Hej David. Hej, hej, Kimmy. Hej. Vi spelar ett spel som heter Overcooked och du har spelat det på din kanal. Ett fantastiskt spel. Ja, det är jättekul är det. Det är så här local co-op, man kan köra upp till 4 stycken, men idag bara du och jag. Ja. Och det är så här att vi har spelat lite och sen nu ska vi ta level 5 tror jag var. Fyra blir det. Ja, fyra var. Så nu är vi inne i stan, vi har precis klarat av själva skeppet. Jag är på höger sida, här ser ni min gubbe. Det är glasögongubben. Ja, och jag är en katt. Du är en katt, ja. Ja, så nu så ska vi då helt enkelt alltså servera. Vi ska hacka grönsaker, vi ska göra soppa, vi ska göra hamburgare. Åh, nu ska vi hamburgare, okej. Så nu så ska vi hjälpas åt för att kunna servera de beställningar vi kommer få uppe. Ja. Och det är så jäkla roligt det här spelet. Jag sätter ordning tallrikarna här. Och sen måste man hacka köttet här, ser ni. Jag är kissa här nere. Yes. Och sen måste man steka det här, så. Jajamän, så nu ska vi ha hamburgbröd och kött helt enkelt. Jag håller koll på köttet, det tar väldigt lång tid. Ska vi steka flera på en gång? Ja, det kan vi göra. Så tar vi och hackar lite mer hackar här också. Och sen behöver vi tomater till nästa beställning, ser vi. Så jag gör det redan nu. Precis. Så, ja. Så då kan jag sätta den här. Mm, gör det. Så där. Och sen då tar jag här på. Så. Då tar jag köttet här då. Ja. Lägger det på början. Och sen tar vi och serverar början, för den är klar. Och sen här ska vi snart ha det är jättetungt här. Tomat. Så. Nu är det tomat och sallad på den, ja. Och då är det bara köttet kvar, ja. Yes. Så då lägger vi på köttet där. Alltså det är så stort. Och så måste vi diska. Diska. Vi spelar ju på samma dator, gör vi ju. Ja, och sen spelar vi ju, vad heter det, med handkontroller. Mm. Jag tror det är smidigast att göra det. Vi klickar lite grann kanske, men ja, det gör det nog. Får stå ut med det. Steka mer kött. Jag gör det. Och sallad ska vara, det kan jag fixa. Och hamburgbröd ska vi ha också. Nej, det sprängs. Det bränns. Ta den där. Där så. Och då är den klar. Kör. Nice. Okej, då ska vi ha allting på den här. Kött, tomat. Där har vi brödet, ja. Jag tar. Vad fan händer? Där är jag. Så. Vi ska ha sallad. Sallad. Nej, sallad. Sallad. Det ska. Nej, kött. Svårt. Det är svårt att pricka liksom vart man ska så där. Ja, precis. Oj då. Vad gjorde du? Jag vet inte, det blir rött där uppe. Vi missar någon. Ah, det måste vi gjort, ja. Tomat. Jag fixar tomat. Och du fixar köttet där. Vi tar och steker lite mer på en gång här också. För det här kommer gå fort. Så vi tar och hackar upp. Du måste diska här nu. Ja. Det blir stressigt. Jag fixar köttet och grejer här. Diska du. Du har inga tallrikar kvar. Har du en stor hög med tallrikar bredvid dig? Ja. Så. Sådär. Ja, då var den klar. Och sen måste vi diska den också. Sallad och kött och bröd. Okej. Bröd har jag där nere, så fixa sallad. Sallad. Su. Sådär. Så här kommer och sen, vad vill du ha mer? Vi måste diska. Vi ska ha bara kött. Så, då var den klar, ja. Precis, nu är det kött och bröd. Kött och bröd och potatis. Men fan inte det här. Så jag steker det uppe igen nu. Ja. Så du tar bröd. Alltså man kan ju bara lägga bröd på alla tallrikar. Ja, det ska vi kunna göra. För det är ändå grunden till en börjare. Ja, det är ingen som det står som inte ska ha det. Så det är bara att köra. Ja. Så. Kommer det en smutsig tallrik? Snart är vi smär. Där, nu, så. Okay. Här lägger jag den. Mm. Nej, här lägger jag den. Så, levererar. Det var helt... Nu är den likadan. Så kött igen. Okej. Okay. Ta diskar lite. Så ska jag ta och hacka salladen till nästa. Okej, och sen nästa är bara sån där igen. Yes. Tänker vi steg framåt här. Ja, så vi tar en till kött, ja, precis. Ska och vi lägga så... in den här? Oj, den här kan vi lägga in. Igen. Så, kan vi lägga den där. Nu är det lite smooth här, nu är det inte lika... När som helst nu, där, så. Och sen den skulle vara helt vanlig. Så. Ja. Kör vi, där. Yes. Den här snart klar. Den är köttig, ja, precis. Mm, gör lite mer kött i den här. Jag fixar kött. Mm. Så. Vilket flit vi fått in här nu. Ja, nu jävlar, måste ha mer bröd. Men du måste ju steka den. Fan också. Alltså nu blev det rörigt. Smutstallrik. Så, nu steker vi den här tycker jag.
smuts. Nej! Men 198 gick... spänn fick alltså, vi. Alltså så här bra har det aldrig gått för oss. Ja, det gick riktigt bra. Vi brukar stressa och bara... Två stjärnor fick vi. Då har vi nästa bana. Jag vet inte om vi har kört så här långt. Hamburgarna tror jag vi körde på min kanal i alla fall. Men det här, ja. Jag kommer inte ihåg det här. Men nu är vi inne i storstan. Jag såg katten igen. Och du bara får göra sushi och så sen. Oh my god. Nej, den här banan har vi inte kört på din kanal. Så vi har inte kört den överhuvudtaget, vi har andra ord. Det var ett tag sedan vi körde det här spelet överhuvudtaget. Men det är roligt. Ja, nu ska vi göra en tomatsoppa. Tomat! Varför den här tvungen att vara mitt i allting? Vart är vi där? Där, kommer så. Det här röra på sig sen också? Åh gud, nej det hoppas jag inte. Nej. Här nere. Men alltså, varför ska det vara så trångt för? Så jäkla jobbigt. Vi måste... Jag springer runt. Ja men shit, det här kommer inte gå. Ta löken! Okej. Det här kommer inte gå, man måste springa runt hela... Ah, den är klar, jag måste lägga in mig tomat. Här, tar det här då. Vi måste fördela arbetet här nu. Jag sätter upp löken där så ska jag ta tomatsoppan. Så. Jag springer runt tomatsoppan. Så, då försöker jag här nere lägga i yes, den. Yes, jag hackar med lök. Ja, gör det. Så gör jag någonting annat. Ja. Kanske diska om vi hinner här nu då. Ska jag... Hur ska vi dela upp det? Ska jag koka och leverera maten? Jag vet inte. Okej, leverera den och så kan du diska. Så fortsätter jag med nästa. Det blir champignonsoppa. Diska. Alltså det som är så roligt med det här spelet är just liksom att det blir stress. Så att det är såhär, det är roliga banor. Och sen så liksom just att banan då men går emot den för att det ska bli stressigt och liksom trångt och jobbigt och sådär. Och det är liksom kul. Ja just, jag ska diska, jag kan inte lägga ner här. Buse. Diska. Rau. Så, då har du en soppa som snart ja, är till mer champinjoner. Japp, håller på. Coming up. Na. Här du Britt-Marie, ska du få champinjonsoppa? Skitäcklig, jag spottar i den. Varför då? Men jag hatar Britta. Britt-Marie heter hon ju. Jag hatar Britt-Marie. Nej, varsågod, ta den. Nej, vad gör jag? Men det är så jobbigt att sitta dit. Så. Vad gör du? Jag skriker. Och så ska vi ha lök. Åh, det ska vara så långt att springa. Ja. Och den, och sådär. Och sen springer jag hem den till. Så. Nej, det är som små. Det är A och O att fördela liksom vart man nu ska vara någonstans i köket. Ja. Jag har ju en liten dröm som jag så gärna vill uppfylla. Och det är att du och jag och Lena åtminstone ska spela det här. Ja, det är helt sjukt. Soppa, David! Soppa, jag tar soppan! Soppa all levererat. Man hinner ju inte med att göra två saker samtidigt där, två soppor. Man måste ju en soppa i taget. Ja men alltså, man hinner inte för att... om man skulle vara fler, då skulle ju två stycken kunna hacka liksom. Ja, precis. Lägg i soppan. Ja, jag tar disken. Ja, precis, så lägger jag i den här nu. Ja, vi kommer inte hinna tror inte jag. Jo då, nej. Jo då, det hinner vi. Nu är det klart, lägg av soppan. Nej, den är inte klar än! Spring! Den här kommer vi inte hinna. Här kommer ta den. Ja, kommer. Nej, shit, den där kommer inte gå nu. Nej, då skiter jag. Ska vi satsa på nästa? Ja. Och slänger den här då. Gör det. Negativ inställning vi har. Vi skiter i Bertil där uppe som inte får sin skit soppa. Bertil. Champion skitsoppa. Han betalar inte sin TV-avgift så han kan ju... Är det därför han inte får sin soppa? Löksoppan! Oh shit, han är till lök. Jag tar sin till lök. Kim! Bertil! Kim! Jag är nervös. Sitta! Nu är det Maria som inte får sin soppa. Kim, Maria! Vill ha soppa? Nej! Nej, vad gör vi? Maria, det är kristet namn. Jag måste springa upp här. Det är David också. Så. Jag tror inte vi fick den va? Nej. Tomatsoppa är ju nästa då egentligen som alltså, är... Shit, det går för fort inte... alltså, David, gör någonting! Men jag diskar ju för helvete! Men vad ska jag göra? Lök! Vi tar den där! Nej, men det är champignon! Champignoner! Jag tar den! Vi kommer aldrig hinna! Champignoner! Jag fattar ingenting alltså! Nej, inte mer champignoner! Jo, nej! Måta lök! Men varför säger du champignoner då? Jag håller på att koka champignoner! Det är skitdåligt, tror vi får en stjärna. Tror du? Ja. Två! Nej du! Det gick fan bra! Nu spelar jag inte. Nej! Tvättbjörn! Ja. Tvättbjörns rullstol. Nej men det var liksom en lite modifierad rullstol tror jag. Ja. Ram. Zoom. Ram. Ja. Level 6. Ska det vara tvättbjörnen? Två stycken djur i ett kök. Nej, nu... Va? Vad var det nu? Jag tryckte på B och du tryckte på A. Så båda nu... är katter! Nu blir båda katter. Nej vänta! Okay.
Nej, precis, vi måste quit. Jaha, okej. Okay. Så, quit. Och sen, nu. Jag är... Ska jag vara svett björn? Ja, det får man vill. Mm. Jag tänkte två stycken djur i ett kök, hur hälsosamt liksom det är. Ja, precis. Okej, vad ska vi göra nu? Vi ska göra hamburgare. Med ost, hamburgare. Jag har bröd här. Så, Hacka, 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 hacka. Hacka, hacka, här och där steka. Precis. Och sen bröd här. Och sen... Sallad. Åh, jävlar, vad är det här nu då? Alltså, jag har fått ingenting. Det blir jordbävning. Nej, då måste en vara där uppe hela tiden. Ja, så måste man verkligen fördela. Alltså shit, nu blir jag jätteförvirrad. Då kan vi inte leverera grejerna. Nej, vi får vänta helt enkelt. Den hade sallad i sig redan, precis. Nu åker jag ner här, så nu får man se leverera hamburgaren där uppe. Kom igen då! Hör du, skit, varför flyttar vi inte restauranger för? Det här är idiotiskt. Ja, fast i vissa länder är det faktiskt så. Jo, men alltså, det åker ju inte upp så. Oj. Ja, nej, men det... Ja... Det är väldigt annorlunda naturkatastrof liksom, att vi vet att våra kök kommer delas på mitten. Så, undrar om det kommer delas på mitten varje gång eller om det kommer ändra sig. Jag står och fattar inte vad jag ska göra. Här uppe nu. Jag går ut. Så jag får ta den här. Stek den där, stek den. Du måste ha en tallrik här uppe och typ leverera. Här, för att det... så här. För nu har jag liksom hamburgare. Okej, för sig, jag måste ha en tallrik den där, va? Nej, men jag blir så helt förvirrad nu. Åh, den här kan jag leverera, fast jag måste ha den på en tallrik. Needs blade. Jag hoppar det. Nej! Jo, jag måste ha en tallrik. Jag skyndar mig den här, så. Ah, alltså, vi måste göra någonting smart här nu. Så, yes. Jag lägger grejer här hos dig. Mm. Så. Två stycken sallader. Jag lägger den där borta av någon jävla anledning. Yes, vi har två stycken sallader här. Jag diskar. Ja, jag diskar också. Snart kommer det säkert komma burr. Jag varsin med sallad. Nu kommer en burr! Nej, vad ska fasen! Fan också! Du har ingenting att steka liksom. Här har du! Tack ska du ha, jag behövde ju inte det där egentligen. Jag tar och lägger upp tallriken här, så. Ja, jag kan steka en här. Jag kommer här och lägger på. Så, och så lägger vi på den där. Så får ligga på golvet. Bra. Alltså gud vad inte beredd jag var på att det skulle... Ja, steka. Så, och då behöver vi tomater. Okej. Okay. Haka tomater till den här. Så båda två ska ha tomater. Okej. Okay. Vi tar den här borta, känns så som att två skötare till dem där bara. Mm, vi har en som är klar, den som är större. Yes. Jag tar på ju rösterna nu, tar hand om dem. Plupp. Nej men kom igen, jo där, nu. Vi måste sätta den här så att vi har... Nej, jag måste få min hamburgare ligga på. Nej, okej. Okay. Det är lugnt, jag flyttar en hamburgare så jag har den här uppe. Okej. Jag kommer ta den här. Den här har ju allt redan, den här är färdig. Ja, då får den ligga och slöa här. Ah, fan bra. Saker jag behöver göra i livet. Nu måste vi ta och lägga av den här också. Gör saker. Vad fan kan jag måste ta? Ha bröd. Vi måste ha bröd där uppe. Bröd där uppe, ja, just det. Här kommer brödet. Inga tallrikar. Jag ligger på med den här. Vi har inga tallrikar, älsklingar, diskar. Skit också, vi har ju en färdig, det är bara att ta den. Vad är det för fattig restaurang? Boop. Så nu viker han till. Här, varsågod, lägg på den här. Den, okej, okay. Så med tomat och sallad. Så den är klar, jag tar den, okej, okay. Ah! Shit, jag hann precis. Och så åker jag diskar. Alltså, man kan bara hoppa ner där. Det är så jävla jolo. Ja, det var ju inte sallad. Ensam. Ska vi göra såna här grejer. Måste ha bröd. Måste ha bröd. Här har du bröd. Ja, lägg den här. Ja, men inte, alltså. Va? Fan. Så. Ja, okej. Okay. Behöver du någon sån här? Nej, okej, okay, jag lägger den här då. Stressa inte. Vadå, stressa inte. Nu diskar jag. Jag diskar. Låter som Lena, eller? Ja. Så. Kört. Vad gör de i bakgrunden egentligen? De står typ så här bara skakar huvudet mot varandra. Hej, hej. Ah, bröd! Ah! Nej! Jaha, vad skönt, då slipper vi den här banan liksom. Oh, det var roligt. Alltså, det här var ju värsta hittills, tycker jag. Jag fick en ny bana, eller? Competitive level, om vi vill tävla mot varandra. Jaha, ska vi inte det med? Nu ska vi köra över nästa bön, här. Nej, jag hoppas inte kommer gunga och så där igen. Onion cabin. Lökhuset. Kommer bli mycket soppa nu, tror jag. Ja. Oh, kolla här. Lökkungen. Ja, vi kanske måste prata, ja. Greetings, my small friends. This year is now 1995. It's been 2 years since we last met. The time really flew by, didn't it? Okej, okay, men David, du gör det igen. Jaha, det gör jag. Okej. Okay. Alltså. Okej, okay. Vi ska bara...
Hejdå! Ja, vi ska nog bara gå ut. Ha det bra! Precis. Men, oh! Ska vi åka så långt bort? Åh, vi ska till prärien! Vad tror du vi ska göra nu för någonting? Vi ska laga cowboymat typ. Vad är cowboymat? Jag vet inte. Krokodil, nej det finns inte där ute i öknen. Vad finns, vad heter man? Ranch dressing. Åh, oh, kolla här! Vad fan? Coolt, inte det här. Shit, vad fränt. Ja, kör rullstols... vad heter den? Tvättbjörn. Tvättbjörn heter det. Rallstol. Ja, men vad är det här? Ska vi typ hoppa med den? Nej, det tror jag inte att vi kan göra. De kommer åka... Du ramlar ner, ja. Okej, jag tar och hackar lite tomat här. Men varför det? Vi ska inte ha tomat. Nej, men jag tar och hackar lite kött här. Ja, men det gör du. Ja. Det gör du rätt i. Och så måste vi steka. Nu kan vi gå över. Tack. Du, jag stannar här på den här sidan. Du, det tycker jag att du gör. Kan jag hjälpa dig lite ibland här? Mm. Vi måste ha tomat. Där är jag tomat. Till nästa börjare. Ja! Ska vi se. Alltså det rör alltså, det här var jättekul. Jätterolig idé tycker jag. Lägger ja. Den där så. Och så tar vi till hamburgare där. Den så. Nu ska vi ha kött som jag kommer få här. Till den. Nej! Nej, jag slängde ut! Nej! Kom tillbaka! Nej! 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 You're on now. Nu kommer jag. Sallad. Ska jag hjälpa till? Sallad. Måste upp sidan. Här då, vad är det? Nu kan vi inte göra någonting. Jo då. Vi måste diska. Nej, det behöver vi inte. Nej, nu behöver vi inte diska. Vilken tur vi har. Kom in då. Vi måste ha en till sallad. Jag fixar det. Jag trodde inte. Ja. Skynda. Och nu gör vi saker. Yay. Är du klar nu? Så. Roligt. Och så ska vi ha tomat. Varsågod. Tack så mycket. Tomat, tomat. Åh, vilken jobbig grej alltså. Så. Och vi lägger den där. Och så gör vi lite mer kött här. Ta tomaten, nu är det bra att ha tomater. Så. Vad fan då jag? Men gå ut och ta upp den, jo, jag tänkte väl. Så, och så kött. Varsågod. Ska vi ha sallad på den också, ja. Ja, då är det klart, då levererar vi. Åh, jag hann precis, såg du det? Det är så himla såhär Chuck Norris liksom. Ja, det är, vad heter han? Jean-Claude Van Damme som åkte mellan två lastbilar. Ja, okej, okay, jag tror det var Chuck Norris. Kött. Och sallad, tack. Nu är det bara ta. Här, varsågod. Tackar. Det var ju skitroligt. Let's play. Nej, vi måste ha. Nej. Okej. Vi måste ha kött. Den här är klar. Okej. Ja. Det ligger massa saker på golvet. Sallad. Tomat. Nej, inte tomat på den här. Det är på nästa. Vi ska ha sallad. Det har vi, och vi behöver bara köttet. Och då tar jag till kött här. Varsågod. Så, tackar. Jag hyvrar med allting. Nej, jag kommer in. Riv. Nej, alltså, köttet David. Ah! Ja, det är där, ja. Okej. Var ska jag lägga den? Vart fan ska jag lägga den? Här? Jag vet inte. Jag kan ingenting. Men vad fan, jag ser ju inte vad det här är. Det är så mycket grejer. Jag måste lägga den på marken istället. Nej, vad gör du? Jag stannar och hackar. Nej! Jag måste ha det. Men gå inte på min sida. Varsågod. Alltså det är så mycket skit här. Roligt. Alltså, vad håller jag på med? Jag ska ju ta den där. Så, och tomat. Den försvinner nu. Och så hamburgare. Den här är klar. Så, kött och hamburgare, varsågod. Och så ska vi ha en till. Kött. Kött, fy fan. Vad gör du? Jag ger ju dem den där grejen. Jag är så stressad. Nej, jag hann inte tomaten alltså. Tomat! Har vi förlorat en kund här? Du har lättest allting. Ja, men jag måste vänta på köttet. Men släng ner den där för helvete. Nej, vi hann inte. Helvete. Time's up. Åh, det här var skitkul. Jag tycker det var jättekul. Ja. Usch, två vänner. Okej, okay. Ska vi nöja oss så här? Ja, jag tror det. Alltså, nu fick vi prestationen ner också. Ja.
Meals on Wheels, roligt, roligt. Vad är nästa bana då? Det är på Instadien. Ja. Okej, det står inte vad det är. Ja, det här var jättekul, ni får jättegärna skriva i kommentaren om ni vill att vi ska spela mer Overcooked. För jag tyckte det var jättekul. Tack David för att du var med. Tack. Ja, ha det bra, hejdå. Hejdå.